Uppgift 22, 27 menade jag. Och matte 2a, uppgift 26. Jag tänkte att inte skriva någonting, men kom ni ihåg att y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Den här x är hela tiden tid. Så om man pratar om dag så har man a upphöjt till x dividerat med 360. Så dag för dag ränta, det måste vara 1,02 upphöjt till 1 av 360. Så får man. Så har vi 1,02 upphöjt till 1 dividerat med 360. Alltså per dag. Så får du den där. En komma noll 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 noll. Och då tar man minus ett där först. Så får du den. Dag för dag. I decimal form multiplicerar man med 100 så att du får 1%. Så 0,0055% eller så vår x, om man tänker på x nu då. Nej. Dag för dag. Jag skriver dag för dag. Dag. Ränta. Är lika med 0,00. Hur många nollor är? 2 nollor. 55%. Vill man omvandla den till 3 decimaler så blir det 0,006%.